Ni ska nu få träffa Therese Sundin, hyllad för att ha satt en extra rolig guldkant på Johan Glans humorshow World Tour of the World. En mycket uppskattad ståuppkomiker, men hon är även barnmorska, något hon inte drar sig för att skämta om. Om ni någon gång står vid sidan av när någon har fött barn, försök inte att muta barnmorskan med en 500-ring för att hon ska sätta några extra stygn. För att det ska bli lite extra tight. Ett för pappa! Nej! Det är inte okej! Vårdförbundet har diskuterat det här fram och tillbaka. Och minst 1000 spänn ska vi ha. Jätteroligt. Ja, finns ju en prislapp ändå. Ja, Therese, god morgon. Tack och välkommen. God morgon. Din föreställning nu, din första egna föreställning heter Tjockis, en superviktig stand-up show. Ja. Ja, där funderade du en stund på titeln, va? Jag funderade väldigt länge på den titeln, men sen så kändes det som att den bara kom och fanns där helt plötsligt. Det är klart att den ska heta Tjockis. Men det har så negativ klang, tycker jag, eller hur? Men det är precis... jag skulle inte använda det. Nej. Själv. Men det är precis därför. Ja. För att jag tänker ändå att det så här, folk reagerar när man hör ordet Tjockis. Jag själv har ju reagerat väldigt starkt på det när man har blivit kallad för Tjockis när man har varit yngre eller så. Så tänkte jag, nej, men nu tar vi tillbaka det här ordet och gör det till någonting härligt och glatt istället. Mm. Det är väl en strålande idé. Mycket, mycket bra idé. Hur går det då? Funkar det? Ja, det gör det. Kan man väl säga ändå, tycker jag. Folk reagerar, och sen också reagerar man när man ser affischen, för att den är, det är liksom, ja, jag tycker det verkar funka bra. Du sa, blev du kallad Tjockis på ett sätt att du blev ledsen? Ja, men det blev jag när jag var liten. Och så tänker jag att nu tar vi tillbaka det här ordet. Men det gick ju så långt, Therese, att du gick och önskade att du skulle få en ätstörning till och med. Ja, jag läste en dagbok från när jag var 8 år eller något sånt, där jag hade skrivit det, att jag önskade att det kunde komma en fe som kunde ge mig anorexi, så att jag kunde gå ner i vikt och sluta bli retad. Det är ju helt fruktansvärt. Det är jättehemskt. Och hemskt att läsa också när man är vuxen och lite så bara att, oj, skadad så tidigt redan. När fick du en sund ett sunt förhållande till kroppen? Ganska nyligen, skulle jag säga. Alltså inte så många år sedan. När jag började med stand-up så var jag absolut inte okej med mig själv. Men sen har det liksom kommit genom åren att helt plötsligt så bara, nej men, titta, där är min kropp. Den är ju helt okej. Jag gillar den. Hänger det ihop? Man ser på din tatuering på armen att ett av motiven är Stina Wolter. Ja, Stina. Som har gjort en insats för detta. Absolut, det har hon. Och hon har varit en av dem som har inspirerat mig jättemycket. Det finns ju... Kan du vinkla upp så kameran ja, får se? Nu ska vi se. Där har vi Stina. Ja. Nej, men det var lite så. Jag började följa väldigt många olika konton i sociala medier som var just... tjocka personer som visar upp sig själva och bara visar att kroppen kan vara normal, den kan vara fin, den kan vara sexig fast den är tjock. Och började, ja men slutade följa sådana konton som var lite viktfixerade eller folk som är väldigt smala och så. Sen helt plötsligt så kände jag att ja men kan jag tycka att den här personen är fin så kanske jag kan tycka att jag själv är fin också. Mm. Men det här med liksom att man måste sätta stämpel på allting, alltså tjockis är ändå så här, det säger ju någonting, kan man inte bara få ha en kropp? Jo. För många som är smala kanske är naturligt smala. Men precis. Men där är det också okej att bara ha en kropp på något sätt när man är smal. När man är lite större så läggs det så mycket fördomar i. Folk tänker saker om tjocka som gör att det är svårt att bara få vara en kropp. Mm. Det är ju det. Men det innebär, alltså finns det en terapeutisk dimension för dig i den här föreställningen? Ja, det skulle jag säga. Den har ju växt fram också under ganska många år. Jag har ju dragit tjockisskämt som har varit ganska mycket att det slår på mig själv på ett sätt som gör att folk nästan tycker lite synd om en. Men nu känns det som att nu kommer jag med en kraft och bara säger att fast jag är okej med det här och jag vill att ni ska bli okej med det också. Kanske sitter någon i publiken som bara känner någon typ av kraft av att jag är så himla säker i det. Det tror jag säkert. Förebilder betyder ju enormt mycket. Vad har du fått för reaktioner då? Positiva. Och det är väl bra att det bara är de som hör av sig. Nej, men jag har ju kört den 2 gånger nu. Och det har varit väldigt fin. Jag fick en recension som var väldigt fin. Och liksom, ja, men folk som skriver. Det var en som skrev lite att jag hoppas att jag kan gå igen och ta med min 10-åriga dotter. För att hon är lite som du var när du var liten och skrev din dagbok. Mm. Och bara så fint att någon tänker att ja, men hennes dotter kanske kunde bli hjälpt av att höra det här. Mm.
Det här med att vara uppvärmare åt en till komiker. Oh. Hur är det? Man får inte vara för briljant, för då kanske folk inte orkar skratta mer, eller? Nej, det är ju bara 10 minuter och sen är det Johan Glans, så det är ju ganska okej. Det känns ganska safe. Men det har nog varit ganska mycket mer påfrestande än vad jag trott. Men det är väldigt, väldigt roligt. På vilket sätt då? Nej, men man blir så nervös och sen så bara inser man att de är inte här för att se mig. Nej. De bryr sig inte om mig överhuvudtaget. Men också därifrån har det kommit folk som lite faktiskt kontaktar mig i sociala medier och säger att du var jättefantastiskt rolig och så. Så jättekul. Bra! Var kan man se dig? Ja, man kan se mig i Karlstad, Malmö och Stockholm nu när jag kör min föreställning. Och sen så kommer jag åka ut i höst också och köra lite föreställningar med Tjockis. Ja. Vad fint, Therese. Mycket, mycket viktig show förstås. Vi är jätteglada att du kom. Såg du Benjamin Ingrosso igår? Nej, det gjorde jag inte. Nej, då får du titta nu. För det var ju så att Benjamin togs.